stack en dag från mor och far, för att inte ligga dem till last som kvar i hemmet var. Mamma sa, det duger ju inte att vara fattig, här i världen måste man vara rik. På arbetsförmedlingen fick hon ett jobb som strutbagare på en glassfabrik. Den sommaren var den försvann, och flickan slet så svetten rann, och så mycket som hon hann. Mamma sa, nu tjänar du väl massor med pengar när affärerna går så bra. Men de enda som verkligen tjänade något, det var aktieägarna. Detta hände på 40-talet och växte sig fett. På hösten frös hon när vinden ven längs glassfabrikens vägg, till skillnad från bagan vid nästa bord med både högre lön och skägg. Flickan tänkte, vi bakar ju precis samma strutan, det enda som skiljer oss åt är vårt kön. Men han har råd att hålla sig varm, för honom ger de högre lön. Klassen den var inte särskilt bra, men lönerna var väldigt små. Och utav en enda liten fabrik hade det snart blivit två. Flickan tänkte, tack vare allt mitt slit växer både produktionen och profiten. Denna smörjer gråset medans jag går omkring här i skiten. Ja, detta hände på 50-talet och klimatet, det var ganska svalt. Folket tjänade kapitalet som tog betalt. Tusen fatt! En dag kom tio men med tidtagar i brockblock och klockade strutarnas tillverkningstid med mycket lock och pock. Personalchefen sa, min flicka, du har alltid varit duktig, nu måste du vara tapper. Du är nu gammal och långsam, vi får minska din lön och du får gå på gårdsplan och plocka papper. Våta vårens bleka regn, men hård av förakt, gick hon då till fabrikens chef och ställde krav på makt. Chefen visste, du kommer ju som på beställning, du löser oss ur vårt bryderi. Du är som klippt och skuren till kursledare i företagsdemokrati. För detta hände på 60-talet och klimat, bar eller brast. Tålamodet var slut, men flickans beslutsamhet var fast. Flickan sa, nu får vi inte längre låta styra av denna fruktansvärda gamla glasspamp. Men på fackföreningen talade man om samarbete och inte om klasskamp. Klassen blev sämre och fabriken gick bättre och blev multinationell. Humanbehandling lovades den som lovade vara snäll. Flickan skrek, vi måste ta makten i våra händer och krossa kapitalismen. Snön föll dit när hon fördes bort av svartklädda polismän. Detta hände på 70-talet och